Känslan efter seger mot Hammarby här? Nej, det är ju jätteskönt att vi vinner matchen. Sjukt viktigt för oss att vi behåller vinsterna och tar med oss en trea hem från Hammarby. Det är ju riktigt starkt och tanke på omständigheterna också. Vi får några skador idag, både innan matchen och under matchen. Och för 1-0 tidigt i baken, så att nej, det var många saker som talade emot oss, men vi lyckades ändå och vända det. Nej, det är klart att det är tungt. Vi hade ett jätteläge att göra 1-0 först, det gör 0-1. Sen på nästa anfall om få så gör de 1-0 på oss, och det är klart att med det som vi hade med oss då med de två skadorna innan matchen och känslan då att vi hade precis missat ett jättebra läge, och så är klart att då satt ju 1-0 inte så bra i röven där, men vi är starka, vi orkade och hämta upp det och vann till slut på 3-2, så det var skönt. Känslan att ha hela Hammarby-klacken i ryggen skrikandes en högljudd mur och göra flera matcher avgörande räddningar som du gjorde, hur känns det? Alltså, jag bryr mig inte om vilka som står bakom mig, bara när det är mina egna fans som står där, då jag älskar det. Men sen så kan jag tända en lite grann om man hör lite glåpord och sånt bakom sig, så de hjälper en lite grann också till att komma upp på tårna lite grann, så det är alltid skönt att få avgöra de matcherna framför dem, det är alltid kul. Start idag, hur känns det? Det är alltid kul att starta, det är det man strävar efter som fotbollsspelare, att spela från start och bidra till laget, så det var fantastiskt kul, och speciellt när vi vann återigen. Känslan hos dig nu som fotbollsspelare efter det som hände i Göteborg, börjar du komma i fas? Jag tycker alla som känner mig, de har sett det senaste veckorna att det har inte påverkat mig en sekund. För fotbollen är mitt hem och det är där jag hör hemma, så det har inte påverkat mig någonting. Du såg ut att trivas idag på planen, stämmer det? Jag älskar att spela fotboll, det är så det ska vara när man spelar fotboll. Speciellt det får förunnat att få tjäna pengar på det man spelar för. Så för min del, jag älskar att vara på planen, så jag trivs alltid där. Vad säger du om Hammarbys publik? Fantastiska. Men det är som våra de gör det väldigt bra. De sjunger även fast de ligger under. De gör det riktigt bra. Men våra fans gör det ännu bättre. Jag har tränat så mycket. Ett halvt pass innan matchen, så att det blev så. Sen så var det mycket skador som blev tidigare innehållet än vad jag tänkt. Hur kändes det, tyckte du kom in? Nej, det var bra. Svår andra halvlek. Första 15-20 var bra. 3-1. Sen när de gör 3-2 får de energi. Så att då hamnar vi alldeles för lågt och får kämpa. Men det var extra sköna 3 poäng. Du hade fin pass till 3-an. Ja, bra assist. Som sagt, vi spelar bra. Gärna fram till 3-2 tycker jag. Efter 3-2 får vi lite panik. De får energi. Och vad berodde det på att det hamnade? Ja, nej, det här är ganska normalt. Mycket publik, 3-2, de får energi och vi funkar ner för lågt och vi har för redan poängen, men vi klarar oss till slut. Ni har haft lite folk borta nu och så vidare, så nu kommer ju en del tillbaka. Nu blir det ändå några som försvinner kanske något då. Ja, i och för sig. Vi har haft lite avstängningar, så att skador har vi varit ändå ganska fria ifrån.